Jag heter Ann-Kristin Nyqvist och är ordförande i Riksförbundet Sveriges konstföreningar. Det är, tror jag, snart 2 år sedan jag hade förmånen att få moderera ett samtal här på Moderna Museet mellan en konstnär, en mentor och projektledaren i Konsten att delta. Och det där var inspirerande för oss i Sveriges konstföreningar. Och det har faktiskt då varit drivande för att vi då har arrangerat projektet Konsten att mötas med generöst bidrag från Postkodstiftelsen. 20 konstföreningar i hela Sverige har varit engagerade. Och det har skapats då möten mellan konstnärer, mellan konstföreningarna och möjlighet också till inspiration och nya uttryck. Ja, men vad är Sveriges konstföreningar för någonting då? Nu har jag faktiskt inte vårt lilla märke på mig. Det var ju en miss. Jag får klistra på mig den här sen i pausen. Jo, vi är landets ledande konstbildningsrörelse. En stor folkrörelse med 160-170 000 medlemmar. Finns i hela Sverige, från norr till söder. Och ibland är vi kanske det enda konstuttrycket på den lilla orten. Vi verkar för konsten, särskilt för samtidskonsten. För ökad förståelse, för att det ska bildas konstföreningar. Där har vi lite uppförsbacke. Tyvärr har vi svårt med arbetsplatskonstföreningarna. Men vi har öppnat medlemskapet för konstnärsdrivna organisationer. Och där har vi nya konstföreningar som är med i vår organisation. Vi arrangerar olika typer av utställningar, vi stöttar konstföreningar. Vi jobbar med andra föreningar, brett inom konstområdet. Vi jobbar internationellt, nordiskt men även europeiskt och vi försöker på olika sätt främja konsten och konstbildningen. Det här med alla konstföreningarna, ja det har ju varit, ska vi säga, nyckeln i projektet Konsten att mötas. Och det här med mångfald har varit en väldigt angelägen ingång för oss i Sveriges konstföreningar. Vi jobbar tematiskt, vi har haft många spännande teman och de löper ofta då över ett och ett halvt år våra teman. Och vi har nu under 17-18 haft temat mångfald. Och här kan man ju reflektera också över det här med mångfald. Och UNESCO har ju en mångfaldskonvention. Och för många, många år sedan när jag var statssekreterare i kulturdepartementet, då fick jag jobba med Our Creative Diversity, en UNESCO-rapport som var mycket, mycket inspirerande. Och vi hade en konferens i Stockholm 1998, The Power of Culture. Och det kändes då att många i Sverige underskattade The Power of Culture. Vi hade en ambassadör från Iran i talarstolen och det blev faktiskt väldigt, väldigt speciellt. Han fick ett ägg knäckt i huvudet och det hade inte sett på trott att det fanns en sån kraft i kulturen. Mångfald. Ja, i dagens samhälle med fascistiska och populistiska organisationer som tar sig ända in i våra parlament så är klart frågan kring kulturbegreppet och konsten och mångfalden är väldigt, väldigt centralt. Konsten är ju viktig för vår demokrati. Och om den ska ha den här kraften i demokratin så måste ju konsten stå fri. Och då kommer vi in på det här med armlängds avstånd som ju är en princip som vi tillämpar i Sverige. Men den är inte ohotad, för vi har ett parti i vår riksdag som är det tredje största partiet som inte riktigt ställer upp på den principen. Och i det sammanhanget så blir det ju otroligt angeläget för oss att värna konsten, att värna konstnärerna och värna mångfalden. Och då känns det så roligt att kunna samla så här många till en konferens om konsten att agera.
Konsten att mötas är ett projekt. Konsten att delta är ett annat projekt. Och vi möts här i konsten att agera. Konsten att mötas, det är alltså Sveriges konstföreningar med stöd av Moderna Museet och Sensus. Och konsten att delta, det är KRO och KLYS. Och med det så vill jag lämna över ordet till Marika. Tack. Hej allihop. Mitt namn är Marika Lagerkrantz och jag är ordförande för KLYS, som är en samlad röst för Sveriges professionella kulturskapare. Vi är har ungefär 30 000 medlemmar och vi och KRO, Konstnärernas Riksförbund, Riksorganisation, är en del av det, Författarförbundet och Teaterförbundet och Journalistförbundet etc. etc. Och vi är projektägare till det här projektet Konsten att delta. Och jag måste säga att det har varit roligt från dag ett. Jag hoppas att ni allihop kommer att få en fantastiskt inspirerande dag. Vi tackar Moderna Museet så, för det är klart att det är här konsten att delta och konsten att mötas ska vara när man är i Stockholm. På det Moderna Museet, en plats där samhället kan reflektera över sig själv, vilket vi verkligen behöver idag. Vi behöver reflektera över oss själva. Jag har följt det här projektet ganska länge, som startades i Konsten att delta i Norrköping, Eskilstuna. Och Sahar, som är en av dem som har arbetat med projektet väldigt länge, hon säger till mig att det är så unikt det här på det sättet att det är skapat av en bildkonstnär som vet precis hur svårt det har varit och är att vara skapande konstnär i Sverige, i det här landet, som möter människor som kommer från rika kulturer där konsten på många sätt är en självklarhet, vilket inte alltid är i vårt land. Och så här brukar säga till sina hon möter, bara så ni vet, bildkonstnärerna i det här landet har ofta 5-åriga, 6-åriga utbildningar och har i princip inga pengar. Och vi möts människa till människa i ett projekt där vi i Sverige försöker berätta om våra förutsättningar, vad finns det för möjligheter. Och svenska och nysvenskar får en möjlighet att vidga sina nätverk ömsesidigt. I denna lilla halvö som Sverige är. Jag kom hem i natt från Bryssel. För en av de saker vi gör tillsammans är ju att verka för att konstnärer i det här landet ska kunna överleva på sin konst. Tack konsten att delta, och jag ser fram emot den här dagen enormt mycket.